Sista frågan jag måste fråga dig ändå. Vi nåddes över det tragiska beskedet om Pontus Segerström i Bromma pojkarna tidigare idag. Hur resonerade du kring det, eller vad tänkte du? Nej, det är ju en jobbig dag självklart. Det var en bror, en kapten, vår kapten. Det var en pappa. Det var en man till en hustru. Det var en fantastiskt fin människa. Jag fick reda på det i morse, jag visste inte riktigt. Nej, man kan inte förstå att det är sant. Det är djupt, djupt tragiskt. Och mina tankar går ut till familjen, till alla anhöriga, till hela BP-familjen. Och, fuck cancer alltså, fuck cancer. Hur blir det att spela just under de här omständigheterna då? Nej, man får försöka göra precis som jag gjorde när morfar gick bort. Man försöker spela för att hylla. Han älskade sporten, han älskade fotboll. Jag tror inte han... Ja, han skulle nog säkert inte vilja att man skulle vika ner sig. Han skulle säkert vilja att man ska gå ut och spela för att hedra istället. Och det kommer alla göra. Han kommer aldrig vara bortglömd. Aldrig. Då hoppas vi att ni vinner imorgon. Lycka till. Tack. Tack.